Hej, välkommen till lucka 14. Idag ska vi diskutera någonting som kommer att få dig att stå ut från dina konkurrenter. Och någonting på engelska som heter Unique Selling Proposition, din USP. Och här är din unika försäljningsvinkel. Helt enkelt att hur står du ut från dina konkurrenter? Till exempel, vad är det som gör att Apple är speciellt från alla andra telefonföretag? Vad är det som gör att folk kan köra 3-4 dygn på förhand på gatan för att få det nyaste Apple? Så det gäller att hitta ditt speciella och varför du skiljer dig från din konkurrent. Ett populärt sätt för många att stå ut är ju pris, men jag skulle inte rekommendera att sänka dina priser för att få mer kunder och stå ut från din konkurrent. Det är sällan ett fungerande koncept i längden. Några förslag kan vara att du ger den bästa servicen på marknaden. Du lovar och ger bättre resultat åt din kund. Du levererar produkten snabbare än någon annan. Eller att du ger extra bonusmaterial eller någonting på köpet. Det gäller att hitta din unika vinkel på hur du skiljer dig från alla andra företaget. Vad är det som gör dig bättre? Apple har gjort det fantastiskt bra. De säljer bara en telefon, de säljer en livsstil med sin telefon och all annan design som de har. Att Apple går inte ut efter att få alla till sina kunder, de går ut efter att bara få en viss del som resonerar med Apples design och livsstil. Och med din unique selling proposition måste du få ditt varumärke betyda någonting. Så Apple betyder snygg design och en livsstil. Volvo betyder säker. Disney betyder magisk. Så har du någon gång funderat på vad betyder ditt varumärke? Varför knippas ditt varumärke med? Om du inte aktivt kommer att bestämma vad ditt varumärke betyder, så kommer någon annan att bestämma för dig. Och sällan kanske kommer det att vara någonting bra om någon annan får bestämma dig vad du betyder. Så vad är dina värderingar? Hur kan du hjälpa dina kunder? Och på vilket sätt är du bättre än dina konkurrenter? Som jag sa, du har snabbare service. Du ger de bästa resultaten på marknaden. Du har den finaste produkten. Eller jag kan till och med vara att du har den dyraste produkten. Att du är Ferrari på marknaden. Men att hitta någonting som passar ihop med din personlighet och dina värderingar. Som gör att du sticker ut från dina konkurrenter. Det är väldigt viktigt att ha någonting som är unikt endast för ditt företag. För att folk ska köpa av dig. Var inte generisk utan hitta någonting som är unikt för dig. Så nu vill jag att du går och funderar på vad är din personlighet, vad är dina värderingar och på vilket sätt är du unikt jämfört med dina konkurrenter. Fundera ut det och så återkommer vi imorgon med lucka 15. Hej då!